Robert! Jag har fått gjort förfrågan om de här masterna, hur mycket de strålar och vem äger dem. Jag har inte fått svar på 2 månader. Nej, jag har ingen information. Men det här är ju ett dödsläge i så fall, och du är skyldig personligen. Jag är inte skyldig. Jo, det är du. Du har inte svarat på mitt brev. Du måste svara till mig. Men det måste jag inte. Jo då. Nej, ja, då får du skicka till min chef. Du är en levande människa, en hel kar. Du ska skydda oss. Och ta personligt ansvar. Du får ringa runt och kolla. Du får ringa. Nej, det är du ska göra. Du får betalt. Jag får inte betalt. Ni är krigsbrottslingar. Ni håller på och kokar oss. Det här är krigsbrott. Jo, det gör ni visst. Jag har mätare. Och det spelar barn här. Barn leker här. Nej, nej, nej. Jag har skickat brev till dig. Och du ska svara till mig. Okej, och mitt svar är nej. Jag har ingen aning. Men då kommer du få kallelse till urfolksting. Och där finns gallsten, Robert. Är det ett morot då, eller? Nej, det är ett lagligt 1000-årigt sed. Som har hjälpt på den här marken i 1000-års år. Och ni har etablerat dödsläger och ni arbetar för utländska bolag. Och det är ni som mördar de här barnen som leker här. Helt ansvarslöst. Och ni svarar inte på våra frågor. Ni ignorerar oss. Det är mycket avancerat dödsläger. Där ni arbetar alla i. Och ni måste utreda det här. Det kan inte fortsätta så här. Där har de etablerat 4G plus vid Coca-Cola redan. Hela linjen där. Och de där lamporna har LED. Skjutande. Kretsar. Och de här smart meters som ni har etablerat här vid våra hem. De skjuter också. Och de här modem som etablerar Tele2, som Post- och telestyrelsen är helt olagligt tillåtit. Och det är Europakommissionen som gör business på det här krigsnätverket. Och det är helt olagligt alltihopa. Och det är ni män som ska utreda det här. Ni får betalt faktiskt. Och det här är jättestort krigsbrott. Och när jag var på eran möte så såg du till att jag fick inte tala. Ja, vi hade inte ett möte som handlade om just det. Nej, visst. Det är bara ni som ska mangla människor med fake information, alltså. Medan det här stora brottet pågår. Och det finns ingen möte alls. Och det där rummet där nere är stängt. Vi kan inte mötas någonstans. Nej. Du är en hel kar. Och jag har nu upplyst dig. Och du ska ta ansvar. Personligen. Nej. Jo. Kan jag inte göra. Och du kommer bli kallad till urfolkstinget som sagt. Och då måste du infinna dig. Du kan inte bara så här få betalt från Visa och chipkort som du har påtvingat oss. De här bankkorten och Visa-chippen. De här bankkort som vi alla sitter på, det är ju chipsystem. Men vi måste komma bort från dem. Ja, men det väljer du själv. Nej, det väljer jag inte alls. De här bankerna har ju stulits också. Och satts på utländska chipsystem. Och centralbanken är privatbank som ägs av Bank of International Settlements. Det är ni som ska vakta era chefer. Nu har ni fått information. Vi vet inte alls. Har ni mätare för att mäta den här strålningen? Var är de? Ingen av er har en mätare. Men vi jobbar inte med sånt. Ja, ni måste ha det, för det här är